Nej, jag vill höra. Jag hittade den här nyckeln förut. Ja, jo. Och hon bara liksom, ja, jag tar den här. Gör ingenting om någon byter lås eller någonting sånt. Men det var ingen som skulle hitta den. Jag tänkte lämna in den till polisen. Men jag har inte hittat någon annan. Jag tyckte om nyckeln. Ja, gjorde det bra att lämna in den till polisen mitt i stan. När du hittar den sen. Du åker Sverige. Varför säger jag åker Sverige hela tiden? Det kanske som jag brukar blanda ihop Åkersberga med Södertälje. Var ligger Södertälje? Långt. Typ i Norrland. Ja, fast söderut. Jag har varit i Sundsvall. Wow, jag med. Jag har varit lite överallt, men jag kommer inte ihåg. Där bryter man en kolterbuss till mig. Jaha, men upp med mig. Give me five! Ah! Jag har varit där man har bryter från Karlstad i Stockholm. Jag säger upp svart där. Var ligger det? Vad heter det? Skulle jag? Va? Nej. Det är någonting på U. Vad? Är Uppsala? Nej. Umeå? Nej. Ja, Umeå. Uddevalla? Nej. Jag tror, jag vet inte om det. Det är någonting... Ullånger. Det är något liknande på Uddevalla. Rotvävan. Jag kommer inte ihåg. Rotvältan. Nej. Nej. Finns det sen bättre? Båtslund. Va? Jag länger dig. Åh nej. Vad tuff hassel. Åh nej. Ah, skills. Okej.